Ja, det her er da redovisningen for K706B utviklingsprosjektbygg. Jeg heter Staffan Sandberg, og prosjektet er alternativa brytningsmetoder for hoppet. LKAB bedriver da produksjon på tre ulike orter, nemlig Kiruna, Svappavaara og Malmberget. I Kiruna og Malmberget bedriver man endast underjordsbrytning med hjelp av skivrasbrytning samt i Svappavaara dagbrottsbrytning. Malmberget har mange ulike malmtopper i produksjon, et tiotal i dagsleget. Visse av disse malmtopper har haft problematikk i brytningen, og man har derfor sett et behov av å undersøke hvilke andre brytningsmetoder som skulle kunne være lempelige å tillempe. Den studerede malmkroppen i dette fall heter Hoppet. Det er en smal malmkropp som sammenbinder to andre større malmkropper, nemlig Norra Alliansen og Prinsskjold. Man har i Hoppet da bedrivet både tvergående og lengsgående skivrasbrytning. Tvergående skivrasbrytning ser vi et eksempel i figuren til høyre, der man har en ort som kalles feltort i liggveggen, varifrån man driver inn såkallade tverorter tvers med malmens lengdriktning, som syns her. I dessa så borrar man rasborrkransar, som man sedan laddar, spränger och lastar ut tvers med malmens lengdriktning. Längsgående brytning innebär att istället för en fältort så driver man en långsgående ort i malmens längdriktning, varin man borrar rasborrkransar för att sedan spränga och lasta ut malmen i malmens längdriktning. Som synes i figuren till höger finns det biotit i området för hoppet. Denna biotit har inneburit på grund av sin låga hållfasthet och stora deformationsförmåga inneburit bergmekaniska problem såväl som produktionsmässiga problem. Man har fått lämna rasborrkransar och även sett stor uppsprickning av installerad förstärkning på grund av biotiten. Så för att utreda vilken av de olika brytningsmetoder som finns som kan vara lämplig så har UBC Mining Method Selection använts. Denna UBC Mining Method Selection, som står för University of British Columbia, baseras på poängsättande faktorer för de olika brytningsmetoderna. Det som poängsätts då är allmän geometri, bergkvalitet samt spänningssituation. För att utvärdera geometrin så har geologiska 2D- och 3D-kartor använts över området. Därifrån har tjocklek på malmkroppen samt stupning och omgivande bergarter utvärderats. För att utvärdera kvaliteten av omkringliggande berg så har tidigare studier kring bergmekaniska parametrar använts för att ta fram de erforderliga parametrarna till UBC-metoden. Eftersom att biotiten inte alltid dyker upp på samma ställen så har fyra olika scenarier skapats för att utvärdera vilken brytningsmetod som är bäst beroende på om biotiten är närvarande eller inte. Scenario 1 är då att biotiten är i hängväggen, scenario 2 att biotiten är i liggväggen, scenario 3 att biotiten är i både häng och liggvägg samt scenario 4 att biotiten inte är närvarande. Vissa brytningsmetoder genererar öppna rum, och för att utvärdera storleken på dessa öppna rum så användes Stability Graph Method. Även detta är en empirisk metod som baseras på bergkvalitet samt spänningsfördelning runt det tilltänkta rummet. Utifrån denna kan man då utvärdera storlek på rummet samt erforderlig förstärkning för att hålla det öppet. Resultaten från UBC-metoden blev att cut and fill fick högst poäng i alla olika scenarier. Skivpalsbrytning samt blockrasbrytning fick även de delad andra plats, och shrinkage stoping fick en tredje plats. Största möjliga rumstorlek, tillämpbart för skivpalsbrytning då, blev 30x30x23 meter. Dessa rum skulle då behöva förstärkas med ett kabelbult med en längd av 13 meter samt ett CC-avstånd på 1,5 meter. Shrinkage stoping är då en väldigt föråldrad metod. Den baseras på en väldigt arbetarintensiv operation.
der man börjar underifrån malmkroppen, borrar och spränger lösberg som man sedan till viss del lastar ut innan man går in på de lössprängda massorna för att borra nästa salva. Detta blir väldigt problematiskt när man har hunnit långt upp i malmkroppen och har många hundratals meter av utsprängd bergmassa under sig. Denna vet man inte exakt hur den kommer att uppföra sig och det blir väldigt osäkert för arbetarna att stå inne i brytningsrummen. Blockglasbrytning är en brytningsmetod som är mest tillämpbar på jämntjocka och jämnlånga malmkroppar. Den kräver väldigt mycket tillredning av anläggningar såsom utlastningspunkter för att fungera. Och malmkroppen får helst inte luta allt för mycket, alternativt ha väldigt brant lutning. Detta gör att hoppet blir väldigt otillämpbart för blockglasbrytning då den dels är väldigt liten och dels har en stupning på cirka 65 grader. Vilket medför att man kan få väldigt stor gråbergsinblandning. Cut and fill är en väldigt möjlig brytningsmetod. Den har fördelen av att ha en ganska låg öppen rumstorlek, vilket gör rummen stabilare, samt att förstärkning är lätt att installera inifrån rummen med befintlig produktionsutrustning. Även skivpalsbrytning är möjlig, men dock beroende på geologin. Vid lite mindre biotitinslag kommer förmodligen förstärkningen att fungera som planerat, men där den omgivande bergarten domineras helt av biotit så kan det bli problematiskt att få kabelbultarna att fästa på ett bra sätt så att rumssäkerheten kan bibehållas. För fortsatt arbete bör man därför göra en fördjupad studie kring möjligheten att använda skivpalsbrytning just vid biotitinslagen, samt att man bör utreda produktionskapacitet och kostnader för både cut and fill och för skivpalsbrytning.